När ni ska installera en SWT-maskin så är det två saker att tänka när ni tar emot maskinen. Nummer ett är att maskinen är skruvad med fyra skruvar i pallen under till, så de måste bort innan ni lyfter bort maskinen. När ni sen har emballerat av, då ligger manualen ovanpå toppen och där finns även ett litet USB-minne och där har ni också manualen. Luckan, den är elektrisk och den är låst och ni kan inte öppna den. Men med ett litet stift så är det ett litet hål precis vid handtaget, så trycker ni upp så kan ni öppna maskinen. Då ska vi ta och titta på baksidan när det gäller installationen. När man ska installera en SWT-maskin så är det så här att bak på maskinen så har ni typfylten med modell och serienummer och olika anslutningseffekter. När det gäller anslutningseffekterna så står det beskrivet i manualen hur man gör det. En sak som är väldigt viktigt är att ta en bild på typfylten innan ni installerar, för det är lätt hänt att man glömmer och så monterar maskinen och så sitter den bakpå. Denna maskinen har en kondenseringsenhet och det innebär att vi har två inkommande vatten, vi har två avloppsrör. När det gäller eldelen så sitter kabeln monterad, nolla, jord och tre faser. De står även beskrivet färgerna här vad det är för någonting. Denna maskinen har inbyggd doseringspumpar och där finns en version vi har med dosering i luckan. Med de här två slangarna, den som är en liten blå etikett det är torkmedel och den som har rosa etikett är diskmedel. Det följer med ett rör med en sil som man ska montera på och sen tar man ner det i dunken. Där är så att två stycken anslutningar för vatten. De slangarna sitter och monterar när ni får dem. Varmt, det står även markerat varmt och kallt. Den varma delen är till tanken i sig själv och den som är kall del är till kondenseringsenheten. Den som är lite rödaktig, det är varmvatten och den som är blå är kallvatten. Det föredrar att koppla maskinen på varmt vatten för då diskar han ju fortare. Men skulle ni välja att bara koppla på kallvatten så får du med en adapter så man kan koppla in två slangar på en. När det gäller avloppsrörsdelen så är det ju två avlopp. Den ena är från tanken och den andra är från kondenseringsenheten. Det man ska tänka på vid installationen det är att de här måste separeras vid anslutningen. Man får inte sätta typ ett grenrör, för det som kan hända då är att det blir en antihävert effekt. Så han tömmer vattnet på kondenseringsenheten och så får man en felkod. De ska separeras. Med maskinen får de med slangklämmor också till avloppsrören.